Det här är viktigt för våra ungdomar och unga vuxna, att vi kommer till bukt med att man inte brukar lustgas i den utsträckning som vi ser i Stockholm idag. Under de två senaste åren har användningen av lustgas ökat kraftigt, och trots att brukandet av gasen medför stora hälsorisker säljs den idag oreglerat i Sverige. Efter krav från polisen har Stockholms stad infört förbud mot bruk och försäljning på vissa platser, men det räcker inte. Nu vill kommunen gå ännu längre. Vi inför nu i de lokala ordningsföreskrifterna att man inte kommer få sälja eller bruka lustgas på offentlig plats, på bland annat Medborgarplatsen och vid Mariatorget. Det innebär att det blir tillståndspliktigt, men vår förhoppning är ju naturligtvis att brukandet går ner. I juni 2022 tillsatte regeringen en utredning om förslag på reglering av gasen för att skydda ungdomar, och den väntas vara klar i höst.